Ben, då har du sett Jarsdank, hur uttalar jag ditt namn igen? Jag vill inte uttala det. Alltså det låter ju helt galet. Men säg som du sa på badet, säg det. Jarsdank. Det blir skitbra. Jarsdank. Öva in det. Ja, du, men då har du sett Jarsdank spela med L22, eller? Ja. Ja, nice. Då har du redan sett honom ju. Grymt. Okej, vi hoppar, var hoppade vi någonstans? Vi hoppar Pleasant Park. Okej, let's go. Tjena för mannen. Tjena Kevs. Ska vi se här. Hej. Slick. Jag är bredvid dig. Hej. Fin utsikt måste jag. Okej, ska vi se om vi har några med oss. Nej. Nej. Vi ska se här. Ja, det ser tomma. Jo, det är en, ja. En eller två till. En eller två? En eller två. En skål, okej. Nice. Kom igen, ge mitt vapen. Give me something, please. Tjena, Loke. Hej. Välkommen. Hallå. Tjena, Bifo. Jag syns där. Nice. Bra. Jag hittar på det. Vill du ha vapen, eller? Jag vill gärna ha ett vapen, ja. Absolut. Det är jag som kastar upp en på dig. Jag hockar. King är du. Men är det folk där inne? Är det folk? I detta huset, eller som jag är nu, Dulle? Okej. Det kan vara nere i källaren än, tror jag. Jag måste ha lite material. Oh, han kommer här. Och då ligger pappa igen. I got you. Bra, tack. Vad är de där pamperna? Alltså. Är det någon i Porta Fortet? Eller? Det var jag som kastade upp det. Okej. Såg vi var de andra landade då? Jag har ingen aning. Jag har lite. En är nog i röda tegelhuset. En är mitt på gatan nu. Okej. Parken typ. Ja. Han är låg, tror jag. Bra. Se till om någon kommer över bandage. Oh, jag hittar bandage. Hejsan, trevligt. Tjena, trevligt. Gärde du XX? Okej. What? Vilken what snipe du fick innan, Dulle, i förra matchen. Helt galen. Ja, det var det. Alltså, man ser ju inte det. Jag får ju kolla på den i efterhand. Den var snygg, eller? Ja, den satt där den skulle, kan man säga. Ja, ah, nice. Jag tror det är någon här inne. Grannpump här om någon vill ha. Jag hör det sen. Lint för min del. Grannpump, jag kan ta den om ingen annan ska höra. Jag tar... Vad är det som ligger här? Ingen som har plockat upp den här. Jag har en mini till dig, Dulle. En mini. Vad, du snackar om en grön pump, Kös? Var ligger den? Nej, förresten, jag hittade ju en tjorre här nu, så hejsan. Jag har en grön AR om någon behöver det. Jag har redan. Då kan jag gärna ta en... Jag har en mini också, till någon av dem. Okej. Tacka. Varsågod. Okej, nice. Pappa, jag har något som du kommer älska. Okej, det låter ju helt underbart. Jag också levererar pappa inte speciellt mycket idag. Dulle, den här ska du ju ha själv, alltså. Gubben, ta den här. Du kommer göra mer skada än vad jag gör med den här. Det var en guld, vad heter den? P90. Oj. Gubben, ska inte du ha den, eller? Nej. Ja, men då är det bättre att jag ger den till typ Ainsley eller någon annan som kan, som... Alltså, det... Ja. Ainsley, ska du ha den, eller? Ja, men ingen annan vill ha den. Ja, nej. Ta du den. Jag har den på mig här, så du får den sen. Jag har en känsla att den kan hjälpa oss till vinst. Ulle, har du mycket skott i shotgun, eller? 16. King, är du? Tackar. Ta tillbaka några. Du kan ta några om du behöver. Jag droppar några tillbaka till dig, Ulle. Splittar dem så har vi lika många. Hur många har du? 11. Jag har 13. Ja, inga problem. Då har vi nästan lika många. Jag kan göra en cool lunch.
kolla. Ja, ah, det är den där, ja just det, ja. Vad är den het? Alltså, ja just det, den här flaxan. Han flaxar, du flaxar med armarna. Igel, så heter det. Funkar du med P90? Ja, men då, ja, P90, den ligger där. Jag kan äta. Varsågod. Nej, let's go. Då drar vi, let's go, let's go. Vad ska vi? Har vi satt ut var vi ska någonstans eller? Nej. Kan vi bara dra över till plus? Ja, vi bara drar över in i... Tjena Kis. I rätt område då. Ja, för sin ålder Daniel. Det finns inte så många sex okay. som spelar alltså. Ja, jag ser dem här nere. Ska vi ta dem här först nice, eller? Ja, om ni vill. Om ni vill, vi är ändå in i... De är här nere. Här alltså. Rätt ner bara. Ja. Och nere. En är knockad vid mig. En är det, en kvar. Vad är den andra då? Han snipar från moderna. Moderna. Oh, han snipar dig ifrån. Ja, det är klart att han ska träffa dig. Det är klart att han ska göra det. Alltså... Bara... I'm on nej, my way. Ingen shield, låg. Okej. Okay. Han fick mig också. Han ramlar ner någonstans, tror jag. Bra. Ja, han är här nere. Jag ser han är nere. Visa dig, kom fram och visa dig. Ett skott till, tror jag, sen där. Nej, bra. Jag snodde han så. Ja, inga problem. Inga problem, det är viktigt att de dör. Sådär ja. Jag tar med en blå pump om det är någon som är intresserad av den. Jag dricker en big. Alltså. Det gör du helt rätt, gubben. Jag vet inte hur jag ska fixa det. Kommer folk det ut från Lutlake i huset mitten? Ja, de är ute i vattnet, du är tre stycken. De springer på den där bron. Eller det de har byggt där. Vi ska springa en bra bit sen. Ja, vi har en bra bit att springa också, jag ser det. En är jättelåg alltså. Okej. Okay. Jag träffar två. En knockad. Bra. De har ingen kyl. Okej. Okay. Bra. En kvar. Jag får inte vara... Bra jobba. Sen måste vi springa. Ja, vi måste verkligen springa alltså. Åh, kan man ta den där sniparna eller? Ja, det ligger en sniper här. Åh, det vill jag. Vad vill du ha? Du eller bolt eller hunting? Det finns bolt eller hunting. Ja, jag tar bolten då. Grymt. Jag har en mini till någon här. Mer än gärna. Då drar vi. Vill någon ha den? Vad är det för något? Nej tack. Nej, jag hoppar den också. Jag droppar en blå pump här om det är någon som är intresserad. Jag försöker somna hackspeten. Nej. Tjena alla tomar. Gör det David, kung eller man? Jag har 740 tror jag nog behöver. Jaså Nabils. Min in ensli. Det finns en risk. Men jag tror någon kanske ska gå upp den. Nu kommer staden. Ja, hörrni, det finns en lift här. Okej, okay, då tar vi den här riften. Nice. Två finns det. Säg till om någon hittar minis. Vi kan vänta. Den här thermal, kan man bara 15 skott i den? Nej. Jo, jag trycker på, den är full, den är ju laddad. Okej, okay, alltså. Ni kommer ni till mig? Ja, absolut. Det är en rift här. Då sniper han mot mig! Från north någonstans. Okej. Okay. Vi tar den då, hoppa in i den. Northeast, tror jag, typ. Ja, något där det är byggt massa. Ja, du kör en bil där nere. Ska vi ta highground? Ska vi köra dem, eller? Ja. Ja, jag vet inte någonstans. Ja, han är längst ner vid bergskanten. Han är vid bilen. Jag har ju ni där! Alltså, jag... Här ser bilen! En knockad. Jag flyger mot bilen. Han har sniper, han åker med. Han har ett hål. Kommer mot dig. Han flyger här. Det är bara en sån. Snyggt. Bra jobbat. Är det någon som vill ha guided rocket? Jag kan ta dem. Nu står de här. Jag launchpad. Ja, lägg ut nice. Lägg den på en gång. Droppa bandagen. Tackar. Eller jag bygger mer. Oj då! Fel!
Ja, lägg ut den nu då. Ja. Annars, annars blir... Stå för att där kommer. Okej. Okay. Eller då springer jag framför Linnan, oss. Linnan, du står precis under min, okay. Mitt ansikte. Jag springer upp mot det här berget. Det är folk inne i retail, va? Okej, okay. Vi får försiktiga här nu så vi inte blir mosade emellan dem. Ja, långt upp också vid 150 grader. Okej. Den värsta tonen. Jag är så här bara. Kommer en drop här vid oss. Ja. Du laktar från berget där varför jag tror de kan se dig om du tittar för långt fram. Ja, pika inte för mycket, gubben. Jag har ju guider där. Så. Jag har inte kvar i retail. Inte i den byggnaden i alla fall. Okej. Okay. Ser jag någon där? Nej, det var ingen. Bra. Ska vill du ha den här? Tack. Bygg upp bakom oss. Okej. Okay. Kommer mot dig. Eller bygg inte in mig. Men varför bygger du in mig då? Bra jobbat. Kom igen. Vi är lite utanför stormen nu. Ja. Är de fyra på berget så är ju det de sista. Ja, det är sant. Så frågan är om vi ska ta... Ja, de är det! Var någonstans? Är på berget där. Oh, minis. Ängslig, jag har mini till dig. Oh, ajajajaj, slut. Åh, oh, nej. Ängslig, jag droppar en mini här nere. Ängslig. Oh, snyggt, Ängslig. Nej, så skjuter jag. Vi borde bara dra in i zonen och vänta på dem. Ja, jag tänkte samma sak. Vi drar in i zonen då. Någon som har lite extra mat. Jag har bara 200. Jag har 719. Jag flyger lite på vägen. Ängslig, vill du ha lite eller? Okej. Okay. Är någon som har lite heavy bullets? Jag har 69. Ja, jag har massa också. Jag har 69. Jag har inga snipervapen, så jag droppar mina här. De ligger här. Thank you. No problems. De springer till vänster om retail. Okej. Okay. Båter vi lastbilen typ. Ensli, jag droppar mina här uppe. Jag kommer. Ser de? Ja. Vart, de sprang upp på taket där. Oh. Alltså, jag tror den där gick. Men varför skjuter ni på mig? Aj, jag blev träffad. Han är inne i stormen då. Men va? Hur kan jag inte träffa? Men snart får man smaka. Okej, okay, det låter bra. Nu får man smaka på guiden. Yes, kör. Guiden! Jag kunde inte sönder den. Bra jobbat, kom igen. Hörni! Jag kommer. En knockad. Nice, bra. Över dig också. Hoppar ner på marken. Bra jobbat. Hör här, Sli. Han är låg. Död. Ja, jobbat. Nice. Oj. Han har en overskott. Jag har bara 39. Ja, jag har massa till dig. En till, boys. Let's go. Jag splittar dem. Jag har dem ligga här. Vart? Är någon som har minis också? Kom till mig. Jag har inga.
Minis ligger här. Där. Så. Jag tar en, så tar, får du ta en här. Ja, tack. Den ligger. Jag tog en heavy också. Ligger blå hunting och allting om du vill ha också. Dad. Nej, jag hittar, jag har hittat, det ligger blå hunting också, jag hittar en. Okej, okay, jag tar över. Du har... Alltså undrar om man inte gömmer sig här inne alltså i byggnaderna. Jo, förmodligen. Jag som innan, jag står bara still här nu. Ja, jag rör mig inte här heller. Jag försöker bara överleva till han är tillbaka. Sprang han? Ja, han sprang på toaletten. Så att jag tänkte, alltid när jag tar över och sätter mig på hans dator så dör jag. Så att det får inte ske nu. Så att jag rör mig inte härifrån alltså. Ja, tillbaka. Kom igen. Han måste ju vara inne någonstans. Han måste vara någonstans i alla fall. Ja, inne i byggnaden tror jag någonstans. Ja. Han var inte här inne. Jag går in och offra mig. Where are you at, kid? Hörni, jag tror jag vet! Han kan säga under här! Nej. Han är ju någonstans här och gömmer sig. Kom. Var kan det vara någonstans? Det är en var... buske till. Det är en buske. Ja, det är inte helt omöjligt alltså. Eller sitter han typ... liten bas eller något. Skoj, tack så jättemycket för din... Alltså, det är väldigt sömman. Litet område nu alltså. Det finns inte så många ställen han kan sitta på. Nej. Alltså. Ja, jag tror jag vet. Okej, var någonstans? Måste vara här under då. Ja. Det finns ju liksom inga andra ställen han kan vara. Vem var som kastade bomber? Det var jag. Okay. Han är här! Var någonstans, vad är med du? Med mig! Ja, han är där under. Oh, boom! Grattis! Bra jobbat alltså! GG! Vilken match alltså! Underbart! Bra jobbat! Vilka kings ni är alltså!